Jeg synes det er voldsomt kjekt å se dere. Det er det. Og nå håper jeg jo at det er fortsatt sultne. Jeg vet ikke om det er noen av de som lager mat. Jeg er ikke blant de som kan skryte på meg så mye på den avdelingen. Men jeg vet ikke om sulten er den beste kokk. Det er ikke så kjekt å servere til de som ikke har lyst på mat, ser jeg. Så i grunn er det noe fint. Jeg vet de hadde spurt Ludvig Hope en gang hvordan at en skulle få folk til hungre og tørste etter evangeliet. For da så de, det var ikke selvsagt. Det er ikke selvsagt å være tørst på evangeliet og sulten på evangeliet. Og så spurte de, hva skal vi gjøre for at folk skal få bruk for å høre evangeliet? Så sa han, gi ku og salt, så kommer hun for å drikke. Gi ku og salt, så kommer hun for å drikke. Jeg har ikke akkurat prøvd så mye med kyr på det, men jeg har prøvd veldig mye med sau. Og det er noen til beite jeg ikke har hatt rennende vatten, så jeg måtte ordne det til de. Jeg har lurt på, det går jo omtrent ikke vatten. Men så tenker jeg, jeg får sette inn en saltstein til dem. Og når saltsteinen kommer, så er de så saltsjuke stunder at de samles rundt i hel flokk og står og trenger og skal ha salt. Men da har jeg lagt merke til at det går ikke lenge før de går derifra og bort til vattnet. Da har de bruk for. Ja, vi skal prøve å gå videre på ørkenvandringen, skulle jeg til å si. Vi har vært i andre Mosebok, og da skal vi prøve å være fortsatt. Og nå er vi... Den skal vi i grunn inn i det 16. kapittelet prøve å stoppe litt for noe til det som er der. Vi må be sammen. Kjære Herre og Frelser, nå er vi for ditt ansikt. Og du vet hvor vi har det. Og du vet hva vi trenger. Du har elsket oss ifra evighet. Og du har kommet for å bli vår redning. Herre, nå ber vi deg. Stell med oss og samle for ditt ansikt at vi får mat for vår sjel. Da ber vi om i Jesu navn. Amen. Det vi hadde for oss tidligere i dag, det var jo det 14. kapitlet. Og da er liksom de store frelsesgjerningene der han frydde de fra Egypt over. Nå er de blitt et fritt folk, og nå begynner vandringen. Og det er jo kanskje mange her som er akkurat i den situasjonen. Jeg har opplevd å få del i frelsen, og nå er jeg begynt på vandringen. Og nå har jeg levd en stund, kan du si det. Og har alltid syntes det er kjekt når jeg merker at det er ungdommer som har bruk for å høre om Jesus. Og har fått smaken på det ordet om Jesus. Da synes jeg det er så fint. At de av egen drift, jeg må avstå og høre. Da synes jeg det er så stort et under. Men i grunnen er det blitt sånn for meg at når jeg finner eldre folk, så lengter jeg til å høre ordet. Da blir jeg mest enda mer glad. For jeg har sett for mange som begynte på vandringen, men det ser ikke ut som de har hunger og tørst. Det er ikke selvsagt å bli bevart om du en gang kom til liv i Gud. Da vet vi om de som begynte på vandringen, hvordan mange var det som nådde målet. Og derfor er det mye som Gud har å snakke med oss om hvordan det er å vandre som kristen. Og er det vel ikke en underlig strid? Jeg strider som kristen i stormens tid. Jeg husker de gamle hadde et uttrykk. De sa ofte da at ikke å ha, kom og få. Det er den veien barnet ditt går. Ikke å ha, kom og få, det er den veien barnet ditt går. Og jeg har noen gode minner jeg kunne ta av meg først. Mange av dere som sitter her har vært veldig glad i Øyvind Andersen. Og der har jeg vært også. Veldig glad i Øyvind Andersen. Han ga oss ordet på en voldsomt spesiell måte.
Och jag huskar när jag så i gymnasiet och satt och hörde på han på bibelhelg. Han talade i 45-50 minuter och jag satt där och tänkte, du måste sluta ännu. Det var så gott att höra på. Och ifrån han började att be till Gud så märker du en speciell åndsmakt. Det gjorde du. Men en av de bästa minnen jag har ifrån Øyvind Andersen var när jag besökte han på Aldersheimen. När han inte längre kunde resa och var blivit ganska skröplig. Så tänkte jag att det ville nog vara käckt att se inom. Och kanske ändå till del ett ord med han som har gitt oss så mycket Guds ord. Och det gjorde mig. Men var någon stycke. Och det som sätter så starkt igen var att när man läste ord ifrån Bibeln så var det så en svamp alltså. Det var gott, sa han. Det var gott. Om igen, sa han då. Han hade så bruk för det. Han så kunde så mycket. Så hade han så fortsatt bruk för att höra. Och då tackar jag Gud i mitt hjärta. Ännu. Jag har en annan jag lärt att känna på sina gamla dagar. Det var Jon Berg. Han hade jag också hört en del. Och så kom han på möte. En plats jag skulle tala. Och så säger han. Jag har så bruk för att höra. Jag har så bruk för att höra. Det är sådana minnen som du liksom inte kan glömma. Inte blivit större. Och det är lucka i livet att inte bli större. Salige de åndliga tiggarna. Himmelrike era. De som har kommit med tomma händer. Dag efter dag efter dag efter dag. Och där är det vanskligt att bli bevart. Det ges många kristendom där du blir tillfreds. Men det är inte den sanna kristendomen där. Den sanna kristendom det är att bli bevart. Ja, rik i Jesus. Men på en måte så jag stadig må komma med tomma händer. Ja, det är lite russiska formen. Nu måste jag spora av så jag glömmer att läsa texten. Och där. Men jag ska läsa. Men jag kan kanske bara minna om det löfte som Gud hade gett. Det är det tydligaste kanske när det gäller frälseslöftena ifrån Egypt och det som skulle ske. Så finner man det som jag nämnde i det 6:e kapitlet i andra Mosebok. Och där står det, jag ska inte läsa mer än någon tre vers. Ifrån vers 6. Säg dig för till Israels barna, jag är Herren. Jag vill fria dig ut från de tunga börden egyptarna lagt på dig och fri dig från trällarbetet under dig. Jag vill lösa dig ut med utrett arm och med stora straffedomar. Jag vill ta dig till mitt folk och jag vill vara dykar Gud. De ska känna att jag är Herren dykar Gud, han som för dig ut från de tunga börden som egyptarna lagt på dig. Jag vill föra dig till det landet som jag med upplöft hand svor jag ville ge Abraham, Isak och Jakob. Jag vill ge dig landet i äga. Jag är Herren. Jag är Herren. Där säger i alla fall att han är man för sitt ord. Det är han. Så han säger inte för mycket. Det han säger är det full täckning för. Och därför kan en förlata sig på det han säger. Det är fast. Och här kommer på många måter ett tredobbelt löfte. Det första löfte är jag vill fri dig ut. Det andra löfte är jag vill föra dig till landet. Och det tredje löfte är jag vill ge dig landet. Och så mitt i mödlet står hänsikten med det hela. Att Israel ska vara hans folk och lära han att känna. Visst inte det hade varit med så hade det ju bara varit en allmänlig national utfrying och det är inte gott nog för Gud. Han vill ju göra det till sitt folk som ska känna han och leva i samfund med han, den levande Gud. Det var ju hänsikten. Men han lovade alltså, jag vill fri dig ut. Jag vill föra dig till landet. Och jag vill ge dig landet. Och hade de varit av den rätta tro så kunde de sagt, nu ska vi se när Gud uppfyller sitt goda ord. Men jag kommer att bli fri ut
Och han är mäktig till föra oss hela resan till med framme. Och han är mäktig till ge oss landet. Vi kan förlata oss på han. Nu är vi trygga. Nu har det skolit mer till för de började att stola på löftena. Det är skola. Och så måtte Gud visa sin makt. Och så fridden de ut. Omsider är det blivit ett fritt folk. Så nu har han uppfyllt det första löftet. Jag har fridig ut med stark hånd och uträtt arm. Nu var de fridig från börna. Och då kunde ju Israel börja tänka. Nu har han uppfyllt det första löftet. Nu kan vi börja stola på han, för nu ska han uppfylla löfte nummer två. Jag vill föra dig till landet. Vandringen. För Gud är inte sån att det är bara liksom att bli ett Guds barn. Så är hans sak. Men han vill vara frälsar hela vägen. Och han vill ta sig av oss lika att det är evigt framme. Och allt som är lika mycket nåde. Inte sant? Men problemet med Israel. De stolar inte på ordet. Och där står ju ben framme, jag har nämnt det flera gånger i Hebreabrevet. Ordet de hörde vart det ingen nytta. Och det är ju en felslite greje. För de inte vet tro vart sammansmälta med dig så hörde det. Ordet inte smälta samman med dig. Så det vart inte något de började att leva på. Stola på. Klinga sig till. Men de trodde så länge de såg. Så länge de förstod. Så länge de på en måte själv hade kontroll. När de inte såg någon utväg, så svant tro. Och där får man möta om igen och om igen, och nu ska man till det 16 kapitlet. Så bröt de upp från Elim den 15 dagen i den andra månaden efter att de hade farit ut ur Egypten. Kom hejl Israelsfliden till sin öjdemarkan som ligger mellan Elim och Sinai. Och hejl Israelsfliden knurrar mot Moses och Aaron i öjdemarkan. Israelsborna sa till dig, ge vi hade fått dö för Herrens hand i Egyptalandet då vi satt vid köttgrytorna. Då vi åt brödet till vi var mätte. Nu har det fört oss ut i öjdemarkan för att hejle folkmängden ska dö av svolt. Ser du? Ja, det är ju inte på en måte, kan du inte förundra dig, för de kom in i ett land så det var inte mat. Och så började de resa sörjöna mot Sinaifjället långs Röda havet. Och det går en dag, och det går två dagar, och det går tre dagar, och det går utgöna. Och så är det snart slut på nistematen. Och efter kvart så började de att bli skräckligt bekymrade. Vad världen ska man leva till? De ser ju ingen lösning. Inte hade de resurser. Och inte hade de någon lösning för det. Och så plötsligt hela den glädje och frälsesglädje. Så fyllde de att de var kommit i land från Röda havet. Då jublade de för frälsen. Så går de, så försvinner tonarna. Frälsesgläden. Och så kommer bekymringarna. Hur världen ska det gå? Här är det ju bara döden igen. Och saken är att Gud hade inte fortalt dig hur de skulle bli halt i livet. För han var det inte nödvändigt, för han visste det ju. Det var ju inte någon nyhet för Gud att det folk hans trång mat. Han sa skap och lägg om och själ, han vet ju vad vi tränger. Han tränger med lära om när det gäller de dagliga ting och. Det är inte något oväntat för Gud att du tränger mat och klä. Det är han som skapade dig. Så rent sånt på skapelsesplanen. Något att tänka på, inte minst för dig som blivit Guds barn. Så får lov att tänka, jag har en far i himmelen. Han vet att jag tränger så länge hjärtat ska slå. Det vet han. Och det är en man för att ge mig. Enten jag förstår det eller inte. Det är något. Men som folket och föra dit till landet, han hade inte tagit på sig för mycket. Det kunde ju ganska roligt,
Vi har en Gud i himmelen som lovte å føre oss til landet. Han vet jo råd. Men nei. Tro varte så lenge de så. Og så svant det. Og så ser de bare døden i øynene. Og så begynte de å lengte tilbake til det de hadde i Egypt. Jeg synes det er litt trasige toner når du kan høre, det blir jo ikke sagt som regel da, men du kan høre at troende mennesker synes i grunn at de kan begynne å misunne de som lever borte fra Gud, der de hadde før, og begynne å lengte tilbake til det. Og da skal du jo huske da på vandringen, at vi har såpass merke fra Egypt inni oss, at det er alltid nok i oss som vil tilbake. Det var en fare hele veien for Israel. Da de hadde opplevd i Egypt, hadde sett et sånt merke at de alltid hadde nok i seg som ville tilbake. Ja, men var det ikke slaveri? Jo, det var det. Og det er ikke noe godt å tjene djevelen og synd nå. Må ingen tro. Djevelen er ikke noe god herre å tjene. Synd er ikke noe god herre å tjene. Og likevel har du noe i deg som vil tilbake. Det er råd å se. Så når det gjelder vårt gamle menneske, så hører det åndelig sett til verden. Det vil tilbake. Ja vel. Så er det altså at knorren kommer, og de begynner å rope til Gud og knorre til Gud og sier, «Gjem hadde død», eller til Moses, «Hvorfor hadde ført oss ut med litt døy alle sammen? Her er ikke noe å leve til. Gjem hadde død i Egypt.» Og så leser vi videre. «Da sa Herren til Moses, «Sjå, jeg vil la det regne brød ned fra himmelen til dykk. Folket skal gå ut og sanke det de trenger hver dag. Slik vil jeg prøve deg om de vil følge min lov eller ikke. Den sjette dagen, skal de lage til det de har tatt hjem, og det skal være dobbelt så mye som det de ellers sanker for hver dag. Moses og Aaron sa til alle Israelsborna, i kveld skal de kjenne at det er Herren som har ført dere ut av Egyptelandet. I morgen tidlig skal de få se Herrens herligdom, for han har hørt hvordan de knurrer mot han, for hva er vel vi siden de knurrer mot oss? Moses sa, dette skal de få se når Herren i kveld gir dere kjøtt og eter, og i morgen tidlig brød, så det har vært mette, for Herren har hørt hvordan de knurrer og klager mot han. For hva er vel vi? Det er ikke mot oss det knurrer, men mot Herren. Moses sa til Aaron, «Sei til hele Israels lyden, kom frem for Herren, for han har hørt hvordan det knurrer.» Men Aaron således talte til hele Israels lyden, vendte de seg mot øydemarka, og så Herrens herligdom åpenbære seg i skyen. Og Herren talte til Moses og sa, «Jeg har hørt hvordan Israels barna knurrer, sei til de, mellom de to kveldstundene skal de få kjøtt å ete, og i morgen tidlig skal de få mette dykk med brød. De skal kjenne at jeg er Herren dykk av Gud. Da det så var kveld, kom det vaktler og dekte leiren, og morgenen var det et lag av dogg rundt ikring leiren. Og da doggen var borte, så da lå det et fint kornet lag utover øydemarka, som fint rim på jorda. Da Israelsborna så det, sa de til hverandre, «Hva er det?» For de visste ikke hva det var. Da sa Moses til dem, «Det er det brødet Herren har gjevet dere å ete. Dette er det Herren har gjevet påbud om. Sank så mye av dette som hver et, en omer til hver som hører til husstanden, dykker til. Hver og en skal sanke for de som er i teltet hans.» Israelsborna gjorde så. Noen sanket mye, andre lite. Da de melte det i omeren, hadde den som hadde sanket mye ikke noe til overs, og den som hadde sanket lite vant ikke noe. Alle hadde sanket etter det de trengte mat. Moses sa til dem, «Ingen skal ha noe av det være att til neste morgen.» Men det gjorde ikke som Moses sa, «Nokre lette være att noe om morgenen.» Da kom det makk i det, og det lukta vondt, og Moses var harm på dem. Siden sanket det i morgen etter
morgonen efter kvar, som kvar trång till, men i solsteken smältade, står det vidare. Och så läser jag inte vidare nu, men jag läser bara de sista versen i kapitlet. Israels barn åt manna i 40 år, till de kom till ett land där det bodde folk. Då de åt manna helt till de kom till gränsen mot Kanans land, står det i vers 35. Så här är alltså, där börjar med mannen. Och den har alltså Gud instiftat och väldigt mycket att säga oss. För det första så säger han att han ordnade så för att han ville pröva dig om du ville hålla hans ord eller hans bud eller inte. Och då är det lätt för oss att tänka att det där ordet hålla betyder att vara syndefria. Men det är inte där det är pröver på. När han säger att hålla så betyder det inte att uppfylla fullkomment, men det betyder att ta vare på. Så där är spörsmålet om att pröva sig. Vill de ta vare på Herrens ord eller inte? Den pröver om förhållet till Guds ord. Och där är vandringen vår och tar med vare på Herrens ord, så tar Herrens ord vare på oss. Förkasta med Herrens ord, så går det skalle. Det gäller oss som enkeltmänniske och det gäller oss som menigheter. Spörsmålet är hur vi ställer oss till Herrens ord. För Herren har gett oss ett medel så han vill virka, ta vare på oss, bevara oss, föra oss fram. Och hur vi ställer oss till det ordet, det avgör det. Så det där, den pröven, vill de hålla sig till Herrens ord eller inte? Och den pröven är med sett på och. Vill vi hålla oss till Herrens ord eller inte? Det är det som avgör vandringen. Och det är det som avgör om vi når målet. Men det må vi likaväl förstå på rätt måten. Ja, vi ska komma, pröva att komma närmare. Men ska likaväl ta med ifrån femte Mosebok kapitel 8. Där kommer detta igen och där kommer någon ord som är väl i att huska. Där i femte Mosebok drar Mose så att säga i samman alla de lärdomarna som Guds folk skulle lära på ökenvandringen och summera upp. Och då kommer det ifrån vers 2 i kapitel 8 i femte Mosebok. Du ska komma ihåg hela den vägen här din Gud har fört dig alla dessa 40 år i ödemarka för att ödmyka dig och pröva dig och för att känna vad som bor i hjärtat ditt om du vill hålla på hans eller inte. Han ödmykte dig och lät dig svälta. Han gav dig manna och äta en mat kort till du eller fädrarna dina kände. Föran de han ville la dig vita att människa inte lever bara av bröd, men människa lever av kvart ord som går ut från Herrens mun. Viktiga ord. Och det kan vi läsa om igen. Men alltså han ödmykte dig. Och det kan mena orden när han säger han ödmykte dig. För mig, jag tänker kanske först och främst att det är liksom att vara våldsom böjd och krypande. Jag har haft både kolja och visst du vill få ha det med dig så kan det bli så att de kryper oavsett vad du säger till dig. Det har nog inte mina gjort då, så jag har sluppit det alltså. Men ödmykt i den rätta mening, det betyder att du är i en stilling du inte kan hjälpa dig själv. Då är du fattig. Du vet inte att berga dig. Och i grund är det räddningen för oss på resor då. Att Gud får bevara oss i en stilling där jag inte vet att berga mig själv. För den största faran vi kan komma i som kristna är att vi blir självhjälpte och stora. För det skiljer oss ifrån nåden när vi klarar oss. Och inte längre fattiga i oss själv. Så det är så viktigt för Gud att han får bevara oss i en stilling där vi inte har räddningen i vår egen hand.
Och det var ju det han gjorde när han väntade med att finna mat till dig. Till slut så står det och säger, jag nu har inte med mig. Nu går med onna. Då är det hjälplöse. Men Gud vet att det är den hjälplösheten som hans väg inte oss. Och hans väg för att bevara oss. För då tränger en som räddar mig. Då tränger en som räddar mig. Och det är alltså inte bara att bli en kristen. Men att bli bevart som kristen är att bli bevart på den samma måten. Att det tränger en som räddar mig. Dag efter dag efter dag. Och livet mitt är i att han fortsatt böjer sig ner och bergar mig. Och därför väntar Gud till det helt klart för Israel att de nu är med hjälplösa. Och för de då inte håll fast med ordet så väntar de sig i knorr emot Gud. Knorra. Och man kan känna det. Det är det gamla människor som är sån. Och det är forskjelliga ting att säga om det. Men det som skedde i fallet var att de måste tro på Gud. Adam efter han var fallt, när Gud kom, då var han rädd och gömde sig. För djävulen hade knäckt tilliten till Gud. Han var blivit rädd, Gud. Och för så vidt, hur kan du säga det var inte utan grund, för han visste han hade ställt sig så att han var under domen. Den dåliga samvittigheten gjorde att han fryktade när Gud kom. Och han kände inte Guds hjärta. Väl, det var rätt att han var under domen. Men han hade en Gud i himlen så lättade han för att rädda han. Det visste han inte. Och så römde han. Och där ligger oss och har den till att det Gud inte vill med något gott. Vi har fört oss ut i öken för att vi ska dö. Och det gör det på många planer. Jag måste tänka göra det. Att det med tror inte Gud för exempel i sina bud är gode. Nu vet man att loven kan inte göra oss varken heliga eller fromme. Det har man lärt. Men det är inte loven som är skyldig. Men det är mig. Vi måste inte snacka så att loven blir liksom. Nej, loven är helig och god. Och det är så sörgligt med mig. För jag tror att Gud genom sina bud vill hindra min lycka. Ha? När du missunner något som Gud har gett andra och inte gett dig. Vad är det du gör? Du är inte förnöjd med den måten Gud ställer på. Han skulle gett dig då. När du ser att det, visst du har kastat ett orent blick efter någon som Gud inte har gett dig. Det står om ett orent blick. Det är ju synd mot Gud, inte sant? Jag tror inte det han har gett mig med något. Och så vill jag ha något han inte har gett mig. Det hade varit bättre. Och när han då säger du skall inte. Han vill hindra min lycka. Jag tror det då. Tror du sann lycka ligger i att göra Guds vilja emot? Nej, det är Satans bedrag. Guds bud är gode. Där kan du vara säker på. Det är vondt när du vill något så emot hans vilja. Men du är helt säker på. Ja, så det var sånt de trodde. Alltså, nu har det fört oss ut. Han ville oss inte något gott. Han sade bergare. Han sade loft till landet. Och han sade loft i ej frälsa. Det skulle bli en välsignelse för alla folkeslag. Han ville inte något gott. Och så knorrar de. Och så märker du oviljen mot Gud. Det är det gamla människan. Men så ser vi här hur Gud griper in till frälsa för dig. Och då ger han dig detta förunderliga manna under. Och det är så mycket lärorikt att det är värd att stoppa lite grann alltså. För det första så ger han dig det du träng. Allt du träng ger han dig. Du träng inte gå till grund i öken. För Gud hade något till dig så du inte kunde berga livet genom hela vandringen.
Og det skulle være nok. Men de fikk det ikke utdelt i en stor klump og sier, nå har de det forresten til vandringen. Men han ga de dag etter dag. Ikke for neste dag. Hvis de prøvde å ta vare på det til neste dag, så gikk det makk i det. Hver dag. Og hva er det Gud vil si det gjennom da? Det er avhengig av at jeg oppfyller mitt løfte hver dag. Det får det ikke på forskudd. Og det er veldig lærerikt. Det vil si også mye. For det første så vil jeg si noe om det som står i Matteus 6. Når Jesus sier, hver dag har nok med sin møe. Du har denne dagen. Hvis du får en dag i morgen, så vet Gud hva du trenger da også. Du ser Guds barn. Han som følger spurvene med øynene og teller hårene dine, tror ikke du han vet hva du trenger? Og det er så godt å tenke på. Så lenge hjertet slår, så har jeg et faderhjerte i himmelen som vet hva jeg trenger til livet. Syt ikke for morgendagen. Bekymring kan ødelegge mennesker. For det er at du vil ta ansvar for livet ditt selv. Det er noen som har barn som har hatt barn som har vært veldig bekymret. Kanskje. Jeg vet det har vært eksempel på det og liksom lurer på hvordan skal dette gå. Og far og mor kan av og til bli nesten litt forstørret på dette der. For det er jo ikke ditt ansvar. Ikke sant? Men er det ikke litt sånn i forhold til Gud? Er han blitt min fader i Jesus Kristus, min far? Tror ikke du han har omsorg for barna sine? Når det som er vonde vet du omsorg for barna, er jo det som ligger dere mest på hjertet hele veien. Hvor går det med barna mine? Ikke sant? Ja, hva tenker du om Gud i himmelen? Vet ikke han hva du trenger? Og så har sagt han, syt ikke for morgendagen. Far dykker i himmelen vet at de trenger alt dette. Tror du han har mindre omsorg for deg enn han hadde for Israel på ørkenvandringen? Hver dag var det mat på bordet deres. De måtte sanke. Hungeren måtte til. Men det var nok hele veien. Lika til de kom til målet. Og der skal du få lov å tenke på når det gjelder omsorgen for ditt legemlige liv i denne verden. Han sa gitt deg legeme. Han er ikke likegyldig hvordan du har det. Og det som vet litt om hva det vil si og har vondt i legeme også. Jeg hadde lyst til å si et ord til dere. Må ikke tro at Gud har glemt dere. Har han gått i døden for deg og fått deg inn i Kristi kjærlighet, så kan du vite at det fader av hjertet følger nøye med hvordan du har det. Og han øser på akkurat så mye han ser du trenger. Men en dag så skal han gi deg fri fra alt, så du aldri mer skal vite av smerte, og så skal han si hva han egentlig ville med deg for evighet. Og da skal du snu deg imot han og si takk for måten du stelte med meg. Nå er jeg evig tilfreds. Bare du blir bevart i hans nåde. Det var det første jeg hadde lyst til å si om mannen, som ikke er så åndelig at vi glemmer at vi har. Han så kjenne menneske, han lærte oss å be om daglig brød før vi ber om syndenes forlatelse. For er det ikke liv i deg, så trenger du ikke heller syndenes forlatelse. Det er greit. Ja, jeg kunne... Det betyr ikke at det ene er viktigere. Det var ikke meningen. Men det er klart at han har omsorg for deg så lenge du er menneske i denne verden. At du får det du trenger. Nå kan du og han være litt uenige om hva du trenger. Men han har alltid rett. Da sa David, eller hvor det står henne. Når jeg tretter med deg, har du alltid rett. Det er avgjort. For det andre, så er dette et voldsomt flott bilde på nåderike. For det som skjedde i ørken er jo skyggen av det som skulle komme. Og her tegner Gud et forunderlig bilde av
hur det ska vara att vara kristen. Och då är det slik att det, Moses ska inte bröa ifrån himmelen, säger du. För det som Moses ska kunna ge evigt liv. Där Moses ska anga oss i loven, han kunde ju egentligen bara fördöma oss. Men bröa från himmelen, där var det fadern som gav oss när han gav oss Jesus. Han är gitt för att vi ska leva till evigt liv i han. Och så vart han sänka ner. Och så begynna talen om Jesus och livets bröd med ett under. Där Jesus bryter brödet och så blir det nog till alla. Och så säger han, jag är livets bröd. Och där vill säga oss något om att Jesus var kommit ner för att bli brutt i döden. Syndbrotten för våra synder. Men genom sin död och försoning så blir han liv till alla. Och apostlarnas uppgave, det var att bära ut det brutta så folk kunde äta. Ett förunderlig tegning av frälsen ifrån Gud. Så är det då en fullbrakt frälsa och liv i Jesus som delas ut. Nåde. Nåde. Han har segrat. Och så skulle folk sätta sig och så var det båret är det. Och så kan det sitta här och så kan det höra att Jesus har utsonat synden mig och ordnat Guds förhåll mitt. Och jag kan få lov att förlata mig på. Jag har en frälsare som har ordnat upp för mig. Så vill med korset stanna. Med undring jag ser. Jag är fri. Och så ska jag få lov att ta det till mig. Och äta det. Och leva av det. Det ska jag få göra i förkynnelsen. Det ska jag få leva. Göra vid att ta ordet till mig. När jag sitter med mig själv. Det ska jag få lov att göra i nattvärden. Det ska jag få göra på. Jag ska få leva av det som Jesus gjorde. Det är maten. Och då vill detta säga oss. Ett par ting som jag har lust att understreka. För det första. Nåden är ny. Kvar morgon. Där du tränger. Det som du aldrig har brukt. Kvar morgon. Är det nytt och fullbrakt. Av och till har jag tänkt på det när det kommer ny snö. Det står nog lite rot runt om både här och där av och till. Men det är så fint när nysnöna kommer. Och det är ett spår alltså. Helt nytt. Det står om något kvitare än snö. Nåden är ny kvar morgon. Du ska få lov att begynna. Och Luther sa det, nu är det vant med detta liksom, magiska bruken som fotbollsspelaren gör. De brukar korset magisk. Men Luther sa det, att om morgonen kan du gott börja att tegna korset över dig. Inte för att du ska vara katolik. Det var Luther slett inte. Men det var för att han ska minna dig om. Jag ska få börja dagen under försoningens nåde. Jag ska få lov att börja dagen under att jag har en vän som gjort upp gällom mig. Så jag får vara ren, kvit. Gud välbehaglig, kär för Gud idag. Och där får jag vara olena för det Jesus dödde för mig. Och så ber jag mitt fader vår på den grunden alltså. Det där Luther säger i katechismo. Och det kan du göra vad du vill med att tegna korset. Men minn dock själv om. När du vaknar om morgonen. Idag ska jag få lov att leva under blodet. Under korset. Under Jesus sin försoning. Jag för Gud kan inte bringa utan dig och dina sår. Under din försoningsvinge. Jag för Gud frimodig står. Jag får vara kyllingen under hönvängerna. Ingen av dig som söker ly hos han ska bli till skamme. Och kvar dag, ny kvar morgon. Idag, och så länge jag lever, ska jag få fortsätta att leva ny kvar morgon. Men så får du alltså inte på en måte så du inte tränger sanka. Och det är något med att du må ta till dig detta ordet dag efter dag. Det är inte en förtjänstefull ting, det är inte sånt. Men därför är det Gud bevara dig så du blir sulten.
evangeliet kan inte läras, det må ätas. Och det är, du kan känna dig kristen på det. Du lärde något medan du var 8-åring på skolan, och det kan du ännu. Och jag har fortalt det till Wislöf, jag ska han fortalde något sånt. Att han mötte, han fortalde om en man som hade varit på möte. En gammal man. Och så möter han en av sina världsliga vänner, och han kommer ut: har du varit på möte igen? Ja, det hade han. Jag säger han att, ja men har inte du varit på möte för? Du har ju gått hela livet. Och jag tror försynen mig att de snackar om det samma ännu. Det var intrycket hans. Ja, han kunde ju inte nekta. La mig få höra det atter. Inte sant? Men så visste han kanske att svara. Har inte du nett haft guldbröllop? Jo, han har varit gift i 50 år. Ja, jag syns då höra att du hade köttkaka till middag. Stämmer det? Ja, sant, för det är livrätten min. Köttkaka är det bästa jag vet. Ja, men säg mig, har inte du ätit köttkaka för? Ja, säger jag, men du förstår, detta är ju mat, så det tränger du hela vägen. Där sa du det, sa han. Det är mat. Detta ord om Jesus, det kan du i grund aldrig lära. Där må du få äta och äta och äta igen. Och därför är det inte något du kan känna de sanna Guds barn bättre på, än att de tränger igen och igen för att ta till sig ord om Jesus. Det betyder inte, och de kunde läst andakten till Rosenius på den 30 juli. Den är väl värd studien. Men där skriver han om dessa ting. Och där skriver han, de är inte alltid så upplagda. Stundar har världsligheten fått till att de går där och mörk i min och liksom känner inte att en gång de är sultna. Men ska de bli glada, ska de verkligen lyssna upp, så sker det med det samma igen och igen och igen. Att de får ta till sig ord om Jesus. Då, när de har fått lov att ta till sig, då går de ett ordet på en mätt mage, sitt ett glad ord, säger han. Och så kan du köra på det. Vad säger Jesus? Den som ät mitt kött och drick mitt blod, han har evigt liv. De som tränger ord om Jesus för att vara kristna, och tränger det igen och igen och igen, de har evigt liv efter frälsans ord. Sån har Gud förordnat det, att du kommer inte längre än att du stund efter stund och tid efter tid må sträcka ut dina armar. Jesus, säg det igen till mig. Jag syns det var så käckt att höra på de i gamla hemma på bedhuset. När de hade varit och hört en god förkynnelse, så säger den ene till den andra med ett litet lunt blick, och så säger han kanske något sånt: det var så gott att se han igen. Det var så gott att se han igen. Och så såg jag att de hade fått mat. Ja, bröd från himmel. Bröd från himmel. Jesus är gett för att du ska leva av detta han gjorde på hela din ökenvandring, inte du når hem och får se han som han är. Då ska du få den skjulte mannen, det var något som var gömt lika in i helgdomen. Ja, det kan jag tänka på. Det andra jag hade lust att säga är i väldigt släktskap till detta. Men då må jag läsa rätt och slett ifrån samma kapitel som jag aldrig försovit vård lite i år, 6 kapitel i Johannes evangeliet. Och där är det dyrbara ord. Några står för exempel i vers 35. Jag är livsens bröd. Den som kommer till mig ska inte svälta. Och den som tror på mig ska aldrig någon gång törsta. Men jag sa dig att jag sett mig och likaväl inte tror. Alla de som fadern ger mig käm till mig. Och den som käm till mig vill jag slett inte stöta ut. För det första så lägg märke till att tro på Jesus och komma till Jesus är sett likt. Så det att tro på Jesus och komma till Jesus, det är grunda samma. Därför sa de gamla högianarna att att tro på Jesus är att komma till Jesus med sina synder. Men så står det alltså inte den som kom,
men det står den som kommer. Og det er ikke ment som et engangstilfelle, men det er ment igjen og igjen og igjen og igjen. Det er noe som gjentar seg altså. Det er akkurat det samme ordet formen som er brukt når det står «tro kommer ved forkynnelsen». Det betyr ikke at det bare kommer en gang, men det kommer. Hør om Jesus, så kommer troen til deg. Det var en som svarer, hvordan svarer det? Du kom til troen. Det var i grunn ikke troen. Jeg som kom til troen, men det var troen som kom til meg, sa han. Og det kom ved ordet. Ikke sant? Og det er noe med det. Og det synes det gjorde meg så godt å tenke på i dag. Hva er dette der? At du må til Jesus hele veien. Og det er så det står i en sång. Min frelser du som legedommen eier, for hvert et sår jeg fikk på kampens dag. Kan jeg komme til deg med min seier, så kan jeg komme med mitt nederlag. Og så er det en flokk i denne verden. Det går ikke så godt for de alltid. De er ikke så høy i hatten alltid. Men det er en ting, de må til Jesus med deg. De må til Jesus med deg. Ja, hva er det? Det er at de trenger livets brød, og så må de ha det. Ser du disse folk jo? De kommer, og de kommer, og de kommer. De har ikke liv i seg selv, men livet er at de får ta sin tilflukt til Jesus, og så har de det i han. Og så kommer de, og så kan de ikke annet. Og sånn er Gud for han ordner det. Det skal være veien like til du kommer hjem. Du skal få springa Jesus i favn og ta din tilflukt til han. Og lenger kommer du ikke som kristen. Så lenge du blir bevart i sannheten. Den som kommer til meg. Og Jesus kan vite hvordan du har det. Og han vet mange ganger, blir ikke han trøtt til meg. Nå har du levt i så mange år. Og enda kukler du med de samme fallo. Med de samme forsømmelsene. Med de samme syndene. Jesus vet at dere kjenner sånn, og så forsikrer han, den som kommer, skal jeg slett ikke vise bort. Og der har han dobbelt ikke, altså. Jeg vet ikke mye om sånne språkreier, da skal jeg ikke skryte på meg. Men jeg snapper jo opp litt hva de andre sier, så leser gresk da. Og der sier de at det er dobbelt nekting. Det er den sterkeste måten Jesus kan aldri tenke seg å vise bort de stakkarene som måtte han for å bli reddet dag etter dag og ikke vet han rå. Ikke vet han rå. Israel åt manna hver dag. De måtte få det. Hver dag når de gikk og la seg så visste de, jeg har ikke det jeg trenger for å leve i morgen. Men Gud har lovt. Det skal være hele reisen. Han holder ord. Og så skal du få lov å rekne med deg at det frelseren holder ord. Han kommer ikke til å vise deg bort. Fortsett du og kom til Jesus med nederlaget, med hva det enn er. Den veien. Og så lever du av manna. Lika til du når landet. Og aldri mer skal ha en syndig tanke eller noen ting. Det betyr ikke at du ikke fortsatt skal få leve av nåde. Hele evighetenes evighet skal komme ut av Gud og lammes i trona. Så i elv, livsens elv som rann ut ifra trona. Det eviga livet er aldri noe som du har fått over på din person. Men det har du alltid, Jesus. Men når du står her hjemme, så skal du aldri kunne miste han mer. Aldri mer kunne miste han. Da er alt fullkomment. For da får du det ikke bare i glimt. Men da ser du han som han er. Og da mettes de sjel. Da mettes de sjel. Og så blir det evighetens lukka for deg. Å få leve av Jesus. Og sentrum av det hele var det som skjedde på Golgata. Ja, et underlig liv å være en kristen.
Vi sång här, ingen dag i nåden är värdig. Vär en dag i dag är rättfärdig. Så får det komma och fortsätta på den måten. Det var en gång jag kom hemifrån, eller skulle hemifrån ett möte, och så syns det att det var tungt. Alltså, hur långt nere är en predikant när han syns det är tungt? Av och till kan det vara kränka stolthet. Det är inte alltid det så fromt allt. Det är inte det jag ska få fram. Men det är väldigt tungt när du syns det misslyckas så alldeles. Eller att ingen hade bruk för det. Eller att ingen förstod det. Det kan vara forskjelligt, det ska inte onka mig för dere. Det har jeg ikke noe utstilling for. Men så reiste jeg hjemme, og så tenkte jeg på det ordet som står om de som er lunka. Siden du sier jeg er rik, har overflod og trenger ingenting, så vil jeg spy deg ut av min munn. Hva er det som smaker Herren så dårligt? Det är när du är blivit rik i dig själv. Och så satt jag där och så kände på. Det är så gott att få vara en av de små. Så bära bruk för Jesus. Bruk för han till däcka min synd. Bruk för han till tjänsta. Och inte någon gång kunna ha det i sig själv. Men må få ropa Jesus, Jesus. Enast du. Enast du. Och så snuddrar sig mitt i sån fattig som körte hem Björna då. Att jag tackar Gud. Tack för att det är för de fattiga. Han ska frälsa den fattige som ropar armingen så ingen hjälper har. Det är dig han ska frälsa. Och så har han ställt mig att det är ett böd folk som inte vet sig något annat. Än att de må fram till han. Och få nåde. Och nåde. Nåde till livet, nåde till tjänst, nåde till att leva och nåde till att dö. Nåde till hjälp i rätt tid. Och därför har jag lust att säga till er, la oss de få med frimodighet gå framför nådens trona. Så vi kan få miskunn och nåde till hjälp i rätt tid. Nådestolen är rejst och du kan få gå där kvar enaste dag till du är hemma. Manna, manna, brödet från himmel. Ja, det var så gott om det ordet kunde smälta samman med oss. Så det var det som var vårt liv. Nåde ordet, nåde ordet. Gud signar dig till det. Kära Herre Jesus, nu har jag lust att tacka dig för det du ville ge oss och ikväll från ditt ord. Och jag tackar dig Herre, för du är brödet som blev brutt i döden och blev liv för mig och för mig. Mig till frälse jag inte vet utan dig, Guds lam. Så ber dig kära Jesus att du vill bevara oss i den stillingen att de alltid har bruk för dig. Och må säga i vår innersta själ. Nej, för allting jag visste kan jag ej min Jesus miste. Amen.